och världstrean Frankrike och dessutom uppstickaren Irland. De två bästa lagen i gruppen tar sig direkt vidare till mästerskapet och trean och fyran måste kvala vidare. För Sveriges del så ställs man på fredag mot Europamästaren England borta och om en vecka så tar man emot Frankrike hemma i Göteborg. Så den svenska truppen är nu samlade i England, alltså inför stormöte nummer ett. Ja, snacka om häftig utmaning direkt i EM-kvalet för Sverige som inför stor publik på Wembley här i London ska ta sig an den regerande Europamästaren England. Flera av de svenska landslagsspelarna har ju engelska klubbadresser och känner motståndet väl. Och den bästa tänkbara känslan in mot avspark har ju Stina Blackstenius som blev stor matchvinnare för sitt Arsenal mot Chelsea i helgens Liga Cup-final. Jättekul såklart. Så glad över den titeln och upplevelsen som blev kring matchen med alla supportrar efteråt. Och, ja, min andra titel med Arsenal och det är superroligt. Men jag försöker ta med de bra känslorna som man får kring att få göra mål och få vinna en titel och bygga självförtroende på det. Sen vet vi att det är en tuff utmaning som vi har framför oss att spela. Spela mot England på hemmaplan. Men också superkul såklart. Hur mycket extra betyder det att möta just England för dig? Ja, men det är jättekul. Jag har bott i England nu i 2,5 år så det är klart att det känns lite speciellt och lagkompisar i Arsenal som man nu ska spela emot. Så att det, ja. Amanda Ilestedt som är gravid och Nathalie Björn med skadekänningen kommer saknas på Wembley. Men den här samlingen är Elin Rubensson tillgänglig för spel igen. Och det är landslags comeback efter skadorna både för Fridolina Rolfö och Magdalena Eriksson. Eriksson som tillsammans med Kosova Raslani är uttalade lagkaptener. Vad kommer det främsta fokuset vara fram mot fredag här nu? Det är en del naturligtvis taktiska delar. Sen gäller det att som alltid se i vissa, alltså den konkurrenssituation som är. Får alltid värdera också 90 minuter kontra vem man ska kunna byta och så vidare. Så att det är som vanligt. Taktiskt sett i matchen så är det ju så att England är ett lag som vi måste kunna kontra bra på. Och det är någonting som man kanske inte får så mycket mot en del motståndare, men med ett skickligt England så får man mer möjlighet till det. Där gäller det att vi är snabba och effektiva i både att spela oss ur men också att därifrån kontra på. Sveriges fotbollsdamer gör omstart med ett EM-kval och tuffast möjliga premiär borta mot Europamästarna England. Storstjärnan Fridolina Rolfö är tillbaka i landslaget efter sin svåra knäskada. Nej, men det känns otroligt bra. Jag har längtat jättemycket och det har gått lång tid. Och äntligen är man på plats här och vi har mycket kul framför oss. Framförallt glada lagkamrater och ledare. Och det känner jag också. Jag är superglad att se dem efter en lång tid. Så att, ja, positiva reaktioner. Vad ser du då framför dig? Det känns kul att komma tillbaka till det här. Och roliga matcher, tuffa matcher och direkt in i hetluften. Så att, ja, Wembley. Mycket folk, det känns som en otroligt bra start. Vilken blir den stora utmaningen och den stora möjligheten då här på Wembley? Nej, men vi möter ju ett England som har stort självförtroende, har ju bra resultat på sistone. Så att där har vi ju en väldigt svår nöt att knäcka. Men samtidigt så vi är ett bra landslag, vi vet vad vi kan. Och jag hoppas att vi kan gå in och kanske inte ha allt för mycket respekt utan att vi vågar göra våran grej och tro på våran idé och går in och ja. Gör en riktigt bra match. Är du redo för 90 minuter till och med? Jo, men absolut. Nu har jag spelat hemma 90 minuter och fått mer och mer speltid så att jag känner mig redo. Ja, klartecken från Barcelonas Fridolina Rolfö och Milans Kosova Raslani som också har haft en kämpig vinter med skadekänning och sjukdom känner att hon är på klar uppgång. Nej, men det känns bra. Jag har som sagt varit i klubbmiljön där och trappat upp allting, speciellt under sjukdomen senast som var väldigt långhängsen. Så, men det känns bra. Speltid och så, Vad känner du att du är? Ja, det är alltid svårt att säga, men jag är uppgång och nu är det ju ett tag sen kanske man spelar 90, men kroppen känns bra och den svarar bra nu så känner jag mig att jag är på väg upp.
Europa är det alltså. Imorgon börjar EM-kvalet för de svenska fotbollsdamerna mot England på Wembley. Ja, vilken stor match som väntar Sverige direkt här i EM-kvalet. Den regerande Europamästaren England här på Wembley. Och den publiksiffra som nämns idag som förväntad imorgon är drygt 60 000. Många av de svenska landslagsspelarna har ju engelska klubbadresser. Det hade också under många år Magdalena Eriksson, en av två uttalade lagkaptener under den här samlingen. Nu i Bayern München, då i Chelsea. Speciellt för henne såklart att komma tillbaka hit till London. Och extra speciellt att nu äntligen få göra landslagscomeback efter flera månaders tuff rehabilitering efter fotskadan. Hey, men det känns otroligt kul. Det är ju här man vill vara. Det var det här som var liksom en del av det som gjorde att man orkade kämpa varje dag i gymmet och höll motivationen uppe. Så att, jag känner mig otroligt glad att vara tillbaka, att vara här, träffa alla kompisar igen och vara i det här gänget och ladda inför den här häftiga matchen. Ja, ni känner ju många av dem. De känner många av er. Vad kan det betyda för matchbilden? Vad förväntar du dig? Det är också sant såklart. De känner ju också många av oss och vet exakt vad vi har för styrkor och svagheter. Och vi har mött varandra genom åren några gånger nu. Så att, självklart så kommer det att betyda någonting. Men egentligen så handlar det ju om vem är redo för dagen? Vem är redo för 90 minuter? Vem kommer ha... Det kommer svänga åt båda hållen, men för oss handlar det om att våra dalar inte blir för djupa utan att vi håller en stabilitet och en trygghet under matchen och en tro på att vi kan såra England. Är du en 90-minuters spelare? Absolut, om du frågar mig så är jag det. Jag känner mig bra i kroppen, jag har fått mycket träning nu under en lång period. Fick nästan 90 minuter i söndags så att jag är redo. Mer än redo och hur taggad? Extremt taggad. Ja, du kände mig vid det här laget, men det är såna här matcher jag lever för. Jag älskar såna här typer av matcher. När det kommer att vara små marginaler som avgör. Det handlar om att vi är på tårna hela tiden. Det är otroligt kul att spela. En ny engelsk utmaning att ta hand om är 22-åriga forwarden Lauren James. Magdalena Eriksson känner henne väl sedan Chelsea-tiden. Extremely strong technical, she has the ball really really close to her feet, which is also another fact that makes it really hard to play against her. I think we're going to have to work hard as a team to stop her together and not make sure that no one is isolated too much 1v1 against her.